Ja du Morgan, det här med att stå i vinnartribunen, det börjar bli en vana för dig du. Ja, det är roligt när det fungerar så här bra. Hästarna går bra, vi får köra bra hästar också. Det ena ger det andra. Det står ju ofta att du är tränare, så att då gör du ju jobbet bakom dem också. Ja, hästarna går väldigt bra i stallet, så att ja, det ser bra ut. Vad har du för träningsfilosofi egentligen? Ja, mölja mycket med hästarna utan att köra för fort då med dem. Någon gång kör den för fort och då blir det ju att det får gå till veterinären. Är grejen i kafén häst du mölja med? Vad säger du? Du sa ju att du körde lite långt och mölja lite med dem. Är grejen i kafén sån häst du möljar med? Ja, du ser väl det. Jag är ute i spår av fladder. Han lever ju bara på styrkan. Hur nära galopp var det idag? Nej, idag var det ingenting. Vad kommer det så att det någon gång är galopp då? Jag vet inte, han är sån här. Ibland fungerar han och då går han. Och det går inte att säga när han ska gå. Och du står som ägare nu, kan du berätta lite varför? Ja, vi köpte den här på auktion och jag försökte sälja den i andelen. Men ja, några fick jag behålla själv och jag står en glad hästägare som är med. Och det är roligt det, så att jag fick behålla lite själv. Berätta lite om dagens lopp. Lugnt från start, det var ju väntat sen då. Ja, sen gick det lite väl sakta, 500 meter där, men ja, han tog ju dem på styrka i alla fall. Riktigt, riktigt bra. Ja, jag tycker han är bra. Det har känt jämnt i träning, men han har inte visat löp riktigt. Kommentar, kul Broline. Ja, det är tråkigt att han galopperar. Han gick ju bra efteråt. Varför hoppar han? Han är för pigg. Nästa start för kul Broline. Åby nästa vecka. God tur. Tack. Morgan Ivarsson fortsätter i segertåget. Här avslutar han VFN-spelet, inleder V3 med ett Grain du Café.